Jag kom till Sverige som 13-åring och jag kom hit utan att kunna läsa eller skriva på ett enda språk. Det var väldigt svårt i början om vilket program jag skulle gå på och vad jag ville bli. Sen så fick jag tipset det här av en vän om att man kan bli receptionist direkt efter gymnasiet. Jag tycker att det här yrket passar just mig för att jag är en social person. Jag gillar med människor. Jag vill finnas för mina gäster. Ett jobb är en viktig del för att komma in i samhället. Jag har träffat många av mina närmaste vänner genom jobbet och det är ju första steget för framtiden att kunna sen skaffa familj och kanske ett hus. Det finns många vägar till jobb och det här är min.